Ikväll derbyfest på Råsunda. AIK mot Hammarby. Och en nästan elektrisk stämning på Råsunda. Rena vallfärden till nationalarenan. Och de 27 000 som hade köpt biljetter i förväg var att gratulera. Av säkerhetsskäl så sattes maxgränsen till 32 000 åskådare. Över 1000 tvingades vända hemåt för de 5 000 biljetter som fanns kvar gick åt i ett nafs. Hammarby nådde faktiskt inte in med en boll i AIK straffområde förrän efter 20 minuter. AIK hade mycket boll i början alltså, men av innehavet blev inte mycket. Inte förrän i 17 minuten dök upp en målchans. Alexander Östlund jagar, får grepp. Fintar. Dribblar. Fintar och dribblar igen. Och kommer till skott. Men Per Fahlström är med. Vi fick 90-talets största allsvenska publik. 31 237. Ibland kan så många åskådare lyfta spelet och spelarna till stordåd. Men ibland kan de också åstadkomma låsning och nervositet. Och det var så i första halvlek åtminstone. Oerhört många felpass och ett ganska kryptiskt spel. Hammarbys bästa målchans kom på slutet. Det var med hjälp av AIK-försvarare på Jens Gustafssons frispark. Hörna blev resultatlös. Det är så otroligt mycket folk här på läktaren. Påverkar det spelet på något sätt? Att spelarna blir övertända? Ja, möjligtvis. Möjligtvis. Vi ser lite närkamper som folk dyker in lite huvudlöst. Men annars tycker jag att de har behärskat rätt så bra. Och det blir bättre i andra halvlek. Veteranen Kaj Eskelinen kom in på Hammarbys mittfält istället för Mikael Hellström. Han skapade ett fart och flyt i spelet och tyngd som Hammarby inte hade haft i första halvlek. AIKs försvar slarvar. Norske Kjöle tvekar. Olof Mellberg gör ingenting alls. Om Hjälby trassar till sig och faller. Och Kaj Eskelinen efter 13 minuter på plan får han en full träff. En kalasträff. Liv Axter i AIKs mål är chanslös. Hammarby leder med 1-0. Men det var ett tappligt uppträdande i AIK-försvaret. Ett mål betyder så mycket, säger man. Och det gjorde verkligen här också. Plötsligt fanns det målchanser i mängd. Patrik Englunds nick snuddar stolpen. Den här bollen går också till Patrik Englund. Han får på ett riktigt fint skott. Ribba ut. Kaj Eskelinen är numera högerback i Hammarby. Här har han ryckt förbi vänsterbacken i AIK, Thomas Gustafsson. Är så nära att öka till 2-0. AIK-chanserna var legio. Många var höjdbollar, nickbollar på det här viset. Men Per Fahlström är åter med igen med. Och måste betecknas som en av de allra bästa i Hammarby. Även om han då och då gjorde äventyrliga utflykter. Som här. Där Limpar Anders får tomt mål. Men inte träffade. Hur kunde han missa? AIK fortsätter att anfalla. Söker utjämning. Här är det Englund igen. Men några mål blir det inte. Första förlusten. Hammarby vinner med 1-0 i detta storderby. Trodde du att du skulle avgöra det här derbyt? Nej, det tror jag verkligen inte. Utan, det var ju... Ja, man har inga tankar på att man ska göra, att man ska komma in och göra mål. Det har man inte. Man har ju en tanke bara att komma in och försöka göra så bra ifrån sig som möjligt. Varför vann ni den här matchen? Ja, de missade sina chanser och jag lyckades få på ett kanonskott så att som gick in. Så att det är väl rätt enkelt egentligen. Och det var ju en derbymatch som var väldigt tät och tuff. Och som fick en trist avslutning när hundratals med AIK-supporters lyckades forcera en grind på norra läktaren och sedan försökte provocera Hammarby-fansen till liknande handlingar. En tråkig avslutning på derbyfesten på Råsunda. Till slut lyckades spelare och matchvärdar lugna ner den hetska stämningen. Och just nu så meddelar polisen att läget är under kontroll runt Råsunda.